Wow, jag höll på att fylla allting med vatten. Vi måste gå ner längre ner. Då, goda afton, gott folk och gott varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande jävlar bra spottet där. Video på min kanal. Välkommen tillbaka till Call of the Survival. Och som ni kan se så en hel del hänt sen förra avsnittet. Jag frågade om jag skulle spela lite off-cam på Instagram. Och det var många som tyckte att jag skulle göra det. Och jag kände att jag ville göra det för att få upp en bra start. Som ni ser nu så har jag nästan 1000 i mat. Så det är jäkligt bra. Och jag har även byggt ut vårt lilla hus. Eller slott till något som börjar likna ett slott faktiskt. Så vi kan börja med att kolla här. Här har vi alltså 4 stycken arbetare som hela tiden jobbar med att få in mat. De planterar, de sår och de skördar också. Okej, nu är det nattetid så nu går alla hem. Så det är bra då. Jag har även byggt, det är det här vi kommer att göra idag. Det här kommer bli jäkligt spännande. Vi har även byggt en liten damm. Ser ni det? Så enda sättet att ta sig in till vår borg är genom den här bron som jag har byggt. Och den bron vaktas av 2 ståtliga armborstkillar. Eller armborst, pilbågskillar är det. Så här har vi en, det är George. Tjena George, är det bra eller? Och sen så har vi Maria här. Och de, ja, de ser till att ingen obehörig kommer in här. Jag har även gjort om, whoopsie daisy, ska vi upp här. Jag har även gjort om så sängarna står här mot väggen nu. Och det är skitbra, jäkligt bra. Vi ska kolla. Tja, var kommer ni ifrån? Var tog ni? Varför gick ni den vägen? Ah, ja. Jag har även gjort en bro över. Där nere är ju våran lilla grotta där vi minar. Och jag har byggt en bro över så att man kan gå över hit. Jag vet inte, jag ville bara göra så att man snabbt kunde komma hit. Det enda negativa med våran bas nu, det är att här kan faktiskt zombies komma upp och ta sig in den här vägen. Så vi behöver sätta en vakt här någonstans på något jäkla vänster. Men det får vara så där just nu i alla fall. Vi skulle faktiskt kunna ta bort nu under natten bara. Whoops. Ja, vi skulle kunna sätta dit dem istället. Så där, då kan de absolut inte ta sig upp här. Men det ska vi lösa också. Boink. Så. Då ska vi se. Jag tror inte jag har så mycket mer. När vallgraven med vatten går runt hela vägen här. Så där. Och jag har förberett det lite att vatten ska forsa in här från den här sjön. Så vi ska ta vatten från sjön. Jag vet inte helt hundra än om det kommer att fungera. Men jag får hålla tummarna på att det funkar. Bra jobbat där uppe, Maria. Hur långt når de? Du borde skjuta rätt snart, va? Skjut då! Okej, du ska inte attackera mig. Sorry. Kom hit. Så, det ska bli kul att se hur det ser ut sen när vattnet väl fylls på. Men jag tänker vi väntar tills det har blivit dag. Så ska vi ordna allt det. Och jag har ju mycket sängar nu, Toma. Det har 13 sängar som står helt ledigt nu. Som vi faktiskt kan anställa folk till. Och just nu använder vi 40 mat per dag. Så vi skulle faktiskt kunna ta och anställa några flera arbetare. Främst i grottorna. Hörru du då, vart tror du att du är på väg? Tror du att du kan komma igenom där? Nej, just det. Jag får skjuta han då. Stackaren. Han vet inte bättre. Han vet inte bättre, stackaren. Det borde börja bli dag snart. Det borde bli det. Vi kan göra så här. Vi klipper tills det blir morgon igen. Kuckeliku! Då är solen uppe och vi klarade den här nattens anfall. Jag tänkte att det skulle ändå inte vara något problem. Men då drar de här 4 arbetarna igång och börjar fixa mat. Och då sätter vi igång. Var det så lätt? Vad gör du egentligen? Aha, de håller på och skördar. Vad bra. Då får vi in massa mat. Vi ska fixa in vatten nu till den här lilla, heter det vallgrav? Nej, jag vet inte. Det borde bara vara att ta bort några till här. Vi ska se. Whoops, jag gjorde fel. Damn. Oh, det rinner. Okej, det rinner inte fort. Jag trodde det skulle bli en kolablossmasnoss jättesnabbt liksom. Men okej. Vi verkar som att vi får vatten i alla fall. Vi får se. Kommer hit. Ja då. Fan, det ska vara nice. Vi kanske kommer göra en bredare gång här sen. Ja då. Det tar sin lilla tid verkar det som. Men medan vi väntar på det. På att det ska fyllas upp med vatten. Så skulle vi kunna kolla en grej faktiskt. Det är som så att. Jag vill att arbetarna i
min gruva ska kunna ta sig till gruvan och tillbaks till basen utan att behöva gå utanför, så att säga. Så det jag hade tänkt, det skulle kunna vara att vi fyller igen den här luckan helt och hållet. Och sen gräver vi rätt under. Nu ska vi se. Måste springa runt allting. Jag tror det. Så vi gräver under marken och sen kommer den upp i basen. Så ingången till gruvan är egentligen in i basen då. Jag tänker vi ska testa det. Vi får se hur det funkar. Vi ska... Vart kan det vara smart då då? Ska man ha det ingången så här kanske? Vi kollar om man kan göra så. Så. Tre i bredd ska vi ha. Så en till där. Ja, vi får se. Tommy ska fundera lite grann hur man snyggast gör det här nu. Sådär. Coolt. Jag vet, den är ju felvinklad nu, men jag tänker att den ska få böja sig lite grann. Man ska börja gå ner sådär. Kan vi nu bygga gången? Det borde kunna göra. Det svåra nu blir faktiskt att hålla koll på hur långt vi ska. Eller jag ska kolla en grej. Jag ska faktiskt kolla en grej. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ja, 25 ska vi gå. 1, 2, 3, 4. Jag måste räkna igen. 1, 2, 3, 4, 5 har vi här. Wow! Jag höll på att fylla allting med vatten. Vi måste gå ner längre ner. Såg ni det? Vattnet börjar välla in. Jädrans! Så, då har jag byggt den här gången 25 bitar framåt. Men någonting slog mig, och det är att jag behöver ju nödvändigtvis inte koppla samman, alltså jag kan göra en gruva rätt ner här om jag vill det. Så jag behöver ju faktiskt inte koppla samman den med den befintliga gruvan där borta. Om jag inte vill det, så att säga. Du ska se. De där verkar kunna sköta sig trots att det är natt. Precis. Jag byggde ett hål här. Jajamän! Ah, vi räknade lite fel. Vi räknade fel på ett block gjorde vi. Men det här är okej. Okay. Det här är okej. Okay. Vi sätter igen den här nu. Om vi tar bort de här lamporna. Eller lamporna. De här facklorna. De kanske inte vi behöver längre. Och så sätter vi igen här. Bonk, bonk. Bonk. Så det bara blir en kloss här. Så, nu är det ingen som vet vad som finns här. Bra. Sätter vi lite gräs under. Så det ser fint ut. Wow! Jäkla, vad rädd jag varit. Varför dog du? Varför dog han? Det var ingen som kunde skjuta på han där. Ja, jag är glad att han dog i alla fall. Snyggt. Då ska vi se. Så det jag ska göra nu är egentligen att jag ska bygga ihop så att det blir en trappa med den här gången här nere. Okej, då är vi officiellt färdiga med den här gången. Och det slår ju mig nu att det är ju lite så bakvänt att man ska gå så långt när jag lika gärna kan göra en grotta här eller en gruva här. Men det får vara så just nu. Jag gillar ändå att vi har så. Så nu då, om ni inte riktigt förstod hur det gick till. Man går ner här till grottan. Här. Och sedan så kommer man in där borta då. Allting kommer att vara under marken. Men nu har vi alltså fått tillbaks vattnet och jag kan inte vänta med att se hur det ser ut. Oh nice! Nu är det alltså vatten runt hela vårt kungadöme här. Och det ser så jäkla nice ut. Kan jag hoppa ner här utan att dö? Plums. Ah nice! Kan man gå under här också. Undrar om man skulle sätta ut så här fina facklor under här ner till. Det kanske kan vara jävligt snyggt. Något jag skulle vilja göra också, det är att vi får bort gräset och jorden och sätta dit såna här stone bricks istället. Det kommer att se så jäkla mycket coolare ut. Men det blir ju ett framtida projekt kanske, så det kommer att se ut mer så där. Det blir ju jävligt mycket snyggare. Underbart! Jag tror att nu är det faktiskt dags för oss att se hur maten. Maten 870 har vi mat, så det är faktiskt inga problem med mat. Så vi gör faktiskt så här. Vi tar och anställer två styckna krigare till. En ska stå här och en där borta. Så har vi en i varje hörn. Vi ska se. Vi behöver först tillverka en quiver. Vart nu har vi det? Det har vi inte där. Där! Planks behöver vi för det. Då tillverkar vi lite planks av vad gör man planks av? Ska vi se här. Dirt with seed. Nej, har vi inte det?
Ja, jag hade tydligen inte så jag kunde göra log eller cleaver. Vi behöver dra ner lite träd först bara. Sen ska vi kunna tillverka när pilbågarna. Ah, så där. 56 planks har vi och då kan vi alltså tillverka en, vi tar två, vi tar tre. Tre stycken tar vi. Tre stycken quivers så kan vi sätta ut dem här. Hoppas vi hinner med det här innan det blir mörkt. Ska vi se. Och han får ju stå vänd ditåt då. Sen tar vi också en här borta. Och du får stå ut hitåt. Där får den stå. Så. Vänta. No an unemployed colonist. Ah, okej. Okay. Precis. Den klagade på att den inte kunde ge någon de där jobben. Men det beror på att vi inte har anställt någon. Ska se om vi kan göra det här. Recruit. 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 Så. Nu har vi tre stycken nya. Och förhoppningsvis sköter de sitt jobb nu. Och går och försvarar. Varför går alla dit? Varför tog du omväg? Klas-Göran. Sådär ja. Jajamän, de glider ut och vaktar. Alltså ni går, tar så jävla konstiga vägar. Men jag ska inte klaga. Det är första dag på jobbet, herregud. Det är liksom, så kan det vara ibland. Men det där är jättebra. Då har vi fyra hörn vaktade här. Vi har den här snubben där som vaktar. Och det ser bara allmänt grymt ut. Det skulle kanske behövas. Hej, vad gör du nu? Du tar allt som konstig väg, kompis. Okej, alla går hem nu för att det är dags att sova. Så det är bra. Då får ju de här pilbågsskyttarna försvara vårt sprudlande fina kungarike. Hörrni, ni, tusen tack för att ni kollade idag. Vi fortsätter med det här som vanligt. Om ni skulle vilja se ett annat spel som är jäkligt sköjsigt så rekommenderar jag det här väldigt starkt. Ha det så jättebra nu. Ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong!